shakes his head as Buckland just walked into the one time. Vi måste vara med från start. Sen kanske få lite puckar bakom deras backar och rulla på där nere och få chanser därifrån. Så det är väl ändringarna jag får göra. Var med från start och att i vår andra och tredje period så tycker jag att vi spelar bra och ger oss hopp inför match 2.